Resultat är en del av fotbollen och kanske det viktigaste är det väl i all tävling. Ja, Magnus Wikman, det är dagen efter förlust mot Danmark. Ett sent avgörande på övertid. Hur är känslan så här dagen efter match när man försöker ladda om för avslutningar i Garve Cup? Det är lite tudelad. Å ena sidan så har vi tätt mellan matcher så man måste genast börja tänka på nästa. Samtidigt ta lärdom den första och som matchen blev så blev det ett resultat som blev väldigt dåligt. Både vi vill ha det inför matchen men också som matchen utvecklar sig. Ett sent mål som gör att man får med sig resultatet i huvudet. Det var inget bra. Sen är det massa saker i matchen som vi, när vi tittar den igen och funderar på saker. Att vi presterade bra. Många och långa stunder och många och flertalet av spelarna. Så att träningsmatcher som den här så är inte viktigast fast den är viktig. Så att vi får se på det vi gjort bra och ta med oss den till nästa match och såklart till tävlingsmatchen. Många spelare gör det ändå bra säger du och jämfört med inledningsmatchen mot Tyskland så gör vi 10 förändringar. Många nya spelare som kommer in, 2 debutanter, lite mindre landskamper på pappret. Hur ser du på lagets insats ur det perspektivet? Men som du säger så är det är 2 som gör sin första match. Det är några som gör har gjort väldigt få landskamper innan och så några som är lite mer erfarna men fortfarande relativt oerfarna gällande till de som spelar mot Tyskland. Och det gör ju såklart att vi måste titta utifrån det. Och de 3 sakerna kan utgå från som jag tycker är bra. Det är en sak är vi själva hoppningsvis är tydliga våra roller för spelarna. Vilket gör att de kan kliva in med så lite erfarenhet av matcher i vår miljö och prestera så bra. Klubbmiljön som har gett dem den här utbildningen. Att de är så pass skickliga och kan ställa om i ett nytt lag med nya medspelare. Och spela den här fotbollen mot ett bra dansk lag. Men framförallt spelarna själva som kan kliva innanför linjen och prestera på sin högsta nivå. Med nya lagkompisar, man får säga så, en ny ledning för många eller varit här väldigt lite och på ett sådant kvalificerat motstånd som Danmark är. Så att många som ska ta åt sig, där spelarna är ju de yttersta att få göra det. För att det är bra att kunna spela på närmare sin högsta nivå i en sån här match med den relativt oerfarna laget vi hade. Du säger ändå att det finns mycket bra spelare spelmässigt också, även om vi får resultatet emot oss. Går du lyfta fram några av de bästa delarna i vårt spel från matchen? Vårt försvarsspel högt upp i plan är det som kanske är det bästa. Som gör att vi kan vinna väldigt mycket boll och högt upp. Både återövningsfas men också i första delen med förena speluppbyggnad. Och det gör ju att vi kan skapa målchanser och bland annat göra mål därifrån. Sen behöver vi skapa fler chanser utifrån det och göra fler mål utifrån det. Så det tycker jag är det bästa. Runt egen när vi försvarar lägre så får de lite tryck på oss de få gångerna det blir det och skapa mycket fasta situationer och framförallt att hörna i de situationerna. Det är väl mindre bra så fall. Så att få mer tryck i vårt anfallsspel och bli bättre försvarare runt eget straffområde det är väl, och skaffa mindre fasta emot det är väl det vi behöver snäppa upp till sista matchen mot Portugal.